Välkommen till denna film om EU-programmet LEADER i Göteborgs insjörike. Vi ska strax få se ett par exempel från projekt som vi har beviljat. Men innan det skulle jag gärna vilja säga några ord om LEADER. LEADER i Göteborgs insjörike är en ideell förening som har arbetat för att genomföra delar av landsbygdsprogrammet enligt den så kallade LEADER-metoden. Jordbruksverket, EU och de fem deltagande kommunerna Mölndal, Partille, Härryda, Lerum och Alingsås har tillsammans finansierat vår verksamhet. EUs huvudsyfte med LEADER-satsningen runt om i Europa har varit att genom innovativa arbetssätt leda till en positiv utveckling av landsbygden i ett socialt, ekonomiskt och ekologiskt perspektiv. Göteborgs insjörike har finansierat 56 projekt de här åren då, och genom den här EU-finansieringen har aktörer i vårt område fått en chans att testa lite nya idéer. För det är oftast det EU-finansieringen handlar om, testa nya idéer. Och vi har haft en väldigt stor variation på våra projekt. Vi har haft projekt som handlat om metodutveckling med ett visst område. Vi har haft projekt som handlat om att tillgängliggöra naturen. Vi har haft projekt som handlat om att utveckla besöksnäringen på olika sätt. Och vi har haft stora projekt och vi har haft små projekt, så vi har gjort väldigt många olika saker inom relativt många olika områden då. Vi har ju en storstadsnära landsbygd och det utgör en viktig brygga mellan staden och landsbygden. Ett gemensamt drag för våra fem kommuner är att vi har en fantastisk storstadsnära natur, och det är en styrka. Men vi har också många andra fördelar i området. Vi har ett starkt och mångfacetterat föreningsliv. Vi har goda kommunikationer. Och vi har ett växande entreprenörskap. Vi vet att konsumtionen av upplevelser och rekreation ökar. Det finns ett ökat fokus och medvetande på folkhälsa. Och det finns ett starkt intresse för ekologiskt och närproducerat. Vi har inte skapat hundratals jobb de här åren, men några jobb har det blivit. Några föreningar har fått stöd och några företag har skapats. Men det är inte bara de här konkreta resultaten vi kan se i projekten också, utan det har blivit många andra positiva effekter genom programmet. Människor har ju förstås träffats och kontakter har skapats, och detta i sin tur har lett till att andra saker har hänt också. Det har blivit positiva sidoeffekter genom programmet, kan man säga. Vi har också under de här fem åren fördjupat och utvecklat samarbetet mellan kommunerna och även med föreningslivet och näringslivet. Vi har flera projekt som verkar kommunöverskridande. Vi ser Göteborgs insjörike som ett komplement till storstaden. Man ska må bra av att besöka vårt område och man ska ha trevligt. Nu ska ni få se några exempel på projekt som vi har beviljat. Hoppas att ni får en trevlig filmstund. Så många som möjligt skulle få kunna ta del av den här otroligt vackra platsen som vi tycker att det är. Och genom att då kunna rusta upp det med hjälp av en scen och läktare och ett förråd här bredvid, så såg vi möjligheter till att göra väldigt många olika typer av arrangemang som olika typer av människor kunde komma på. Det känns bra. Det är inte varje dag man spelar på vattnet, så att säga. Så sitter man instängd i en dammig repetitionslokal. Så det är skönt att komma ut i naturen här runt och spela under bar himmel. Och det är ju skitvackert runt här med sjön och naturen, så det är gött. Tack ska ni ha, och vad roligt att se så mycket folk.
Och vilken ära att vara först på den här scenen. Det är ju fantastiskt. Rådasjöns dag som äger rum idag är en del i projektet Rådasjön runt. Projektet Rådasjön runt ägs av Gunnebo slott och trädgårdar. Det handlar om två saker. Dels är det att göra området kring Rådasjön mer tillgängligt. Och det gör vi bland annat genom att skylta upp och rusta upp en slinga runt sjön så att det blir lättare att promenera. Den andra delen i Rådasjön runt-projektet är den här aktivitetsdagen som äger rum idag, Rådasjöns dag. Ett tiotal föreningar är med och arrangerar. Det har varit en löpartävling för både barn och vuxna. Det blir också barnteater, Mulle kommer på besök. Man kan pröva på rodd, paddla kanot, att meta. Det blir också både knatteridning och ridning för vuxna. Agility, ansiktsmålning. Man kan upptäcka småkrypens värld med en insektsexpert och också titta på Rådasjöns djurliv i akvarier. Det är en aktivitetsdag för hela familjen. Man ville ordna en återkommande mat- och trädgårdsrunda för att uppmuntra trädgårdsintresset och få turism i området. Och, ja, man vill titta lite på konstrundorna, att man har öppna helger och man åker runt till folk. Det finns även nere i Skåne en trädgårdsrunda som har funnits många år som är väldigt populär. Så man ville skapa något liknande här. Jag tycker det är väldigt roligt att gräva nytt och anlägga nya kanter och mura och snickra och såna saker. Inte växtarterna så mycket kanske och komponera växter och färger och så, utan mer anläggandet. Att jobba för trädgårdsnäringen, trädgårdsturism och trädgårdsintresset, alltså det som ligger utanför de stadsnära områdena, är det som Göteborgs infönikes grej, så att man uppmuntrar det. Man får ju både ut folk, får uppmuntra företag, och en del av de som visar trädgårds nu kan ju gå vidare och kanske börja jobba mer aktivt med det. Så det är ju både för levande landsbygd och för företagen som finns här ute. Jag blir ofta lockad av att gå in i andras trädgårdar, även om de inte kanske är så jättefina, så tycker jag det är jättespännande och jag vill gärna hälsa på i andras trädgårdar. Och då tyckte jag att det kanske de vill i min med. Och när jag har öppnat så har jag fått så mycket positiv respons. Så att det är jättekul. Projektet med Bylyckan började att jag fick en idé om att göra någonting för ungdomarna här i bygden. Att ha en meningsfull sysselsättning.
Istället för att sitta hemma vid datorn kanske eller hänga ner vid affären så kände jag att jag ville skapa en mötesplats. Först då så kan vi kanske få flera ungdomar att intressera sig för att röra på sig. Den är bra, det är kul att vara på fritiden. Man kan inte bara spela fotboll utan man kan göra innebandy, man kan göra massa olika sporter. Och det är kul att träna och det är kul att vara här. Kommunerna kan inte bära alla kostnaderna, EU kan inte bära hela kostnaderna och framförallt kan ju inte föreningslivet bära hela kostnaden. Så det är jättebra att man kan samfinansiera och då har vi ju lyckats med denna gången. Ja, det känns jätteroligt nu, särskilt en sån här dag då när man ser så mycket folk här och så många som vill hålla på och vara på arenan. Och inte minst man ser på kvällar och eftermiddagar nu att det är ju jättemånga här. Man åker upp familjer på kvällar och spelar och håller på så att det känns jätteroligt. Jag tror det kommer bli kanonbra. Folk får prova på att rida. Sen har vi fårklippning, en kvinna som mjölkar sin get. Och så är det arbete i smedjan. Och sen så är det en hovslagare som står och varmskor sin häst. Vi hade med oss lilla Doris här som är 6 år och som har blivit mjölkad. Och jag handmjölkar. Och det gör jag vanligen morgon och kväll. Idag har jag tillverkat en hästsko från, från ett grundmaterial som ser ut så här, ett vanligt plattjärn. Bonjärn kan man kalla det. Den här är ju nästan klar, det är väl lite småjobb kvar och lite så. Sen är den helt okej för att spika på en häst. Vi vill ju verkligen att storstadsmänniskan ska kunna komma ut på landet och förstå det, för det blir för långt klyfta mellan stad och land. Det blir mer och mer klyfta och man behöver ha den kontakten för att veta var mat och djur kommer ifrån och så. Väldigt härligt att få ta del av så här bra kulturarrangemang här i Partille. Men det skulle vara väldigt bra att även på sommaren kunna få ta del av kultur. Precis under den här årstiden när det är vår och sommar och fint väder som Partilleborna verkligen har saknat en plats att gå till när man ska uppleva kultur och så. Resten av året kan man gå in till kulturrum in i Partille centrum, men här är det ju den perfekta platsen på sommaren att bege sig upp och ta med picknickkorg och bara vara här i den fina naturen. Här ska vi ha fullt med människor som sitter på picknickfiltar och njuter av det de kommer att se på scenen som kommer att ligga här. Det kommer att vara kanske barnteater eller kammarmusik. Idag har vi satt räcket på plats som ni ser bakom mig här. Och det ser ju skapligt bra ut.
Vilken fin scen det har blivit. Och om jag skulle bygga en scen så skulle jag bygga den mellan två äppelträd och under ekarna. Och det har ni gjort här. Och det är fantastiskt mysigt. Och det blir väldigt fint med backen här. Det var väldigt intimt och fint att spela här, tycker jag. Och lite picknick och folk sitter i gräset. Fantastiskt. Så himla stolt och glad. För jag tycker det har blivit så fin. Alltså, och det har varit ett sånt fantastiskt samarbete kring hela allt. Det har varit så många fina insatser från så många olika människor som har gjort det här möjligt. Det känns riktigt, riktigt härligt. I det här turistiska projektet Vår historia berättar skapar vi ett nätverk av besöksmål som har en gemensam nämnare, en historia att berätta. De här ställena har historiska arv från bronsåldern ända fram till 1900-talet. Och några exempel på vad ni kan få se är till exempel slottet här bakom. Men vi har en herrgård, vi har en kyrka, vi har flera... Om man ser tyngre historiska arv från den industriepoken, den prunkade sådan i slutet på 1800-talet, början av 1900-talet. Det är ett oerhört stort intresse. Vi har från alla åldrar intressenterna här. Många kommer för att besöka slottet och besöka en kurs i slöjdskolan. Men även många kommer för att rekreera sig här i den fantastiska parken. Man äter också på restaurang eller njuter en kopp kaffe. Och många kom på slottet. Där är Öjersjö gamla skola. Och den startade 1887 och var skola fram till 1935. Är det ju yngre krafter som tar över våran verksamhet här, så vi hoppas ju att Tunnbinderiet ska leva kvar. För vi är ganska unika i Sverige att ha en hembygdsgård som har ett aktivt tunnbinderi. Välkommen till Skalsjö kyrka, som vi precis i dagarna fyller 150 år. Vi har under den senaste tiden gjort en väldigt stor renovering av vår kyrka. Vi har fått ett glastorn, säkert det enda i norra Europa, där man i en krona med prismer kan ändra färgen efter de liturgiska färgerna. Vi har en otrolig kunskapskälla i detta som vi lyfter fram och bevarar. Inspiration och också för en del kanske också lite nostalgi. Så välkommen till Vår historia berättar. Det var ett initiativ som vi på Hindås kommunalförening, som är byalaget här ute, tog initiativ till. För vi ville gärna ha ett
anknytning till projekt som kunde sätta Hindås på kartan. Det är ju länken från Göteborg och ut hit till Hindås. Här finns det då den gamla modellen av broschyr, och det är ju vildmarksled året runt. Och det var ju det att på sommaren åkte man som sagt kanot eller vandrade omkring. Och på vintern så var det skidor, både på hoppbacken och längdskidåkning. Det är stor efterfrågan och försöka att använda den igen. Va? Och det är ju för huvud taget lägger i tiden nu att man rustar upp leder i hela Sverige. Och den här ingår ju då i så kallad Europaled.